god kväll kära vänner i lördag hela veckan. Lucia idag, då får vi ju köra någon specialare, något eget påhittat. Gillar ju gin, börjar med lite is. Sen kör vi dangeri, gillar jag. Häller i lite, oj. Och så tar vi ju en tonic med granskottssmak. Det passar bra idag. Kör vi den lite sådär, lite fruttigt. Och sen så ska vi absolut ha juleskum, heter de ju. Tomtegubbar. Och då brukar jag göra så här för att få mer smak, tror jag. Jävlar! Flög ginnen. Men det här blir nog bra det. Skål på er. Ha en trevlig kväll. Mm. Ja, sådär. Granskottssmaken är ju inget vidare.